Hej, jag heter Susanna Alakoski. Jag är författare och det här är första delen av en svit böcker om fyra romaner där Bomullsängen är del ett. Som läsare kommer du att få följa Hilda som föds 1905 och fyra generationer kvinnor. I fokus är textilindustrin, det är vänskap, det är krig, det är fred, det är också en berättelse om migration. Och i den lilla människans liv involveras också världspolitik och samhällsutveckling. Jag hoppas också att du ska få en fin läsupplevelse.